90 000 människor i Sverige avlider. Och förra året så kunde då 258 personer donera organ efter döden. Och det känns ju som en liten del av alla de som avlider. Men det är ju, för att kunna bli organdonator så är det vissa krav som måste uppfyllas. Man måste avlida på en intensivvårdsavdelning. Det var ungefär 3400 personer som avled på en intensivvårdsavdelning förra året. Man måste vårdas i respirator. Utav de 3400 så var det ungefär strax under 1000 som vårdades i respirator. Och sen så kokar det ner. Det krävs att man vill donera sina organ, att man är medicinskt lämplig, att det finns lämpliga mottagare och så vidare. Och så vidare. Så när allting kokar ner så blev det till slut då 258 personer som kunde donera efter döden. Och det är faktiskt en siffra som är vår högsta siffra hittills i Sverige. Så det är ett rekord för oss. Först och främst så skulle jag ju vilja såklart uppmana folk att förmedla sin vilja kring organdonation så att familjen, om de sätts i den situationen, vet vad du hade velat såklart. De vanligaste frågorna som uppkommer från de närstående i en donationsprocess, det är nog mest praktiska frågor. Det handlar mycket om tidsperspektiv. Det är också många som frågar hur det ser ut efteråt. Det är väldigt viktigt att det ska se fint ut efteråt, att det inte ska vara för stor åverkan på kroppen. Det som syns efteråt är ett förband som är över kroppen, så här från uppifrån bröstkorgen och ner över buken. Närståendes tankar och känslor efteråt brukar bara vara positiva faktiskt. Jag har aldrig träffat på någon närstående som ångrar en organdonation. Lite klyschigt kanske, men det är många som säger att det är ett ljus i mörkret.